man brinner upp. Det är det man gör. Det är som en eld igen som blir värre och värre. Man tror man ska brinna upp. Om man inte får det ur sig, jag får göra det. Man börjar skaka. Man skakar när man gör saker för att komma ifrån det. Man går omkring som man är, som skulle explodera. Och man måste få någon lättnad. Men det finns ingen. Det finns ingen annan lättnad än det jag har gjort. Jag har försökt. Jag har försökt få hjälp. Utan att våga säga till någon vad det är jag vill ha hjälp med. Jag har bett till Gud. Men Gud har inte hört mig. Jag har inte nått Gud. Jag har gått in i kyrkor och bett. Men det har inte hjälpt. Sedan har det andra tagit över. Det andra har varit starkare. Det är som någon märkt mig. Skurit i mig. Som det var meningen att jag skulle bli sån. Få ett sådant liv. Hamna längst ner i brunnen. I skammen. Det är som ett lyt. Som dricker och förstör. De kan ju göra vad de vill. De kanske känner lite skam de är. Men det som jag bär på är ju brott som ropar ända upp till himlen. Det tänker jag på hela tiden. Och om jag någon liten stund kan glömma det, bara för några sekunder, så blir jag ju påminnig.